och välkomna till Alfa Beta Gamma skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se. Den här lektionen heter 1.5, multiplikation och division. Och vi ska titta på hur multiplikation och division hör ihop. Om vi vill veta hur många chokladbollar som det finns på den här brickan så kan vi räkna 5 gånger 3 som är lika med 15. Eller 3 gånger 5 som också är lika med 15. Det spelar alltså inte någon roll i vilken ordning faktorerna multipliceras. Svaret blir ju ändå densamma. Hur många chokladbollar får de var om det är 3 personer som ska dela på dem? Ja, då får vi räkna 15 dividerat med 3. Och där kan man tänka sig så här att man har 3 stycken rader här. Och varje rad innehåller ju 5 stycken chokladbollar. Så 15 dividerat i 3 är alltså lika med 5. Om det är 5 personer som ska dela på chokladbollarna så räknar vi istället 15 dividerat med 5, som är lika med 3. Och det kan vi lätt se genom att dela in de här chokladbollarna i kolumner så här. Och då så ser vi att varje kolumn här innehåller 3 stycken chokladbollar. Och sammanlagt så är det då 5 stycken kolumner. Så om vi alltså delar de här 15 chokladbollarna på 5 personer så kommer varje person att få 3 chokladbollar var. Multiplikation och division hör alltså ihop. Och för att det ska bli lätt att dividera så måste man kunna multiplikationstabellerna. 5 gånger 3 är lika med 15. Och 15 dividerat med 3 är lika med 5. 3 gånger 5 är lika med 15. Och 15 dividerat med 5 är lika med 3. Nu tar vi de 15 chokladbollarna och så lägger vi dem i grupper med 3 chokladbollar i varje grupp. Hur många grupper blir det då? Ja, det vi gör då är alltså att vi räknar 15 dividerat med 3 som är lika med. Ja, då får vi räkna antalet grupper. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså kommer vi att få 5 stycken grupper. Så 15 dividerat med 3 är alltså lika med 5. Och det här är ett exempel på innehållsdivision. Och vi kan då tänka så här. Hur många gånger kan vi plocka 3 chokladbollar ur en ask med 15 chokladbollar? Ja, det kan vi göra 5 gånger. Och att det stämmer kan vi då kontrollera med multiplikationen. 5 gånger 3 som är lika med 15. Och på det här sättet så ser vi alltså att division och multiplikation, de hör ihop. Och då har vi kommit fram till det sista exemplet. På ett tivoli finns en berg- och dalbana. Om det är fullt i alla vagnar så kanske 8 personer samtidigt åker i banan. Hur många vagnar finns det om det kan sitta 4 personer i varje vagn? Ja, det är alltså 28 stycken personer som får plats sammanlagt i berg- och dalbanan. Och i varje vagn så sitter det 4 personer. Så om vi dividerar med 4 så kommer vi alltså få hur många vagnar det är sammanlagt. Och det här är då ett exempel på en innehållsdivision. Och då kan du antingen tänka så här. 28 dividerat med 4 är 7. Eftersom 7 gånger 4 är lika med 28. Eller så kan du tänka så här. Hur många grupper med 4 personer kan jag få av 28 personer? Ja, det måste vara 7 stycken. Och då avslutar vi med att skriva ett svar. Det finns 7 vagnar. Sådär, det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se. Där finns det nämligen filmer till alla avsnitt i alla böcker i Alfa Beta Gamma-serien. Okej, tack så mycket för den här gången. Hej då!